Ja, då drar det ihop sig, Jimmy. Ja, härligt! Varmt välkomna till vårt webbinar, AI, så funkar det i SuperOffice. Jag ska börja med att presentera mig. Jag heter Jimmy Höök Pedersen och jag leder vår CRM-satsning hos Amesto ur ett nordiskt perspektiv. Och med mig idag har jag en speciell gäst. Jag har bjudit in Filip Norman som är Product Manager på SuperOffice. Hej Filip och välkommen! Hej Jimmy, tack så mycket. Berätta Filip, vad gör en Product Manager? Ja, som product manager så jobbar jag med ett antal utvecklingsteam då, och jag jobbar ju främst med de som jobbar med vår kärnfunktionalitet och säljfunktionaliteten. Och AI är ju en sån där del som vi tror på SuperOffice verkligen kommer hamna i kärnan av vår applikation och i det dagliga livet egentligen, och arbetslivet. Så att AI är på tapeten, så det är något som jag jobbar med dagligen. Superspännande. Jag har ju tjuvkikat på din presentation, Filip, och jag vet att det kommer bli åka av idag. Så att jag ser fram emot det. Ska vi ta en snabb titt på agendan? Ja, så här ser det ut. Först så ska jag berätta lite generellt vad vi på SuperOffice gör kopplat till AI. Vi kommer titta på några användningsområden, en liten demonstration när jag använder AI i SuperOffice. Sen kommer vi prata lite om framtiden, utvecklingsområden, områden som vi utvärderar, evaluerar. Och sen så vad just du behöver tänka på inför framtiden och om man vill komma igång eller om man redan använder vår AI-funktionalitet. Fantastiskt. Och jag ska säga det att vi kommer ha chatten öppen hela sessionen. Så ställ jättegärna frågor där. Det blir ett mer spännande och dynamiskt webbinar tror jag om vi kan interagera med er. Så ska jag och Filip försöka svara på de här frågorna under tiden när det passar. Så bara skjut på i chatten. Men då tänker jag Filip att vi kör väl på. Ja, vi fortsätter. Och då är det så att vi har döpt vårt initiativ kring AI till SuperOffice Copilot. Så det är liksom ordet och benämningen som vi kommer att svänga oss med nu när det gäller AI-tjänster. Och ja, men till vänster här så ser ni lite grann hur det kan se ut. Vi kommer titta noggrannare på det alldeles strax här. Men det är så att vi tänkte så att vi vill ju flytta in AI-funktionalitet i SuperOffice. Vi såg ju att när det kom generativ AI med ChatGPT och alla de här andra tjänsterna så såg vi också att våra användare satt och klippte och klistrade och bytte liksom flik fram och tillbaka för att få hjälp. Så då tänkte vi att ja, men vi flyttar in AI-funktionalitet där man behöver det i SuperOffice. Så att det var det första vi tänkte. Och den AI-funktionalitet som vi jobbar med nu, det är ju mycket med text och hantera text. Att få mer insikt, att få information om vad som händer i systemet, men också att skapa text. Så det var det första. Så det kommer ni se att det finns olika gränssnitt i programmet där man har AI-funktionalitet. Och sen har jag tillsammans med våra utvecklare då byggt en plattform för de här AI-tjänsterna. Det är ju inte så enkelt så att man bara kan ha ett gränssnitt fram och så skicka det vidare så kommer allt att fungera. Så att vi har byggt in en massvis med logik för att hantera frågor och svar egentligen till Azure OpenAI-tjänster då, som tillhandahåller liksom, den här rena AI-funktionaliteten. Så det har vi också byggt. När du säger Azure OpenAI, Filip, kommer vi kunna känna oss trygga med att informationen stannar i våra miljöer? Jajamän, det kommer vi kunna göra. Det finns ju avtal som reglerar detta mellan oss och också ett avtal som man behöver godkänna för att signa på det här. Så det är liksom ingenting som sätts på med automatik.
Men det är helt säkert OpenAI-tjänsterna, de lagar ingenting, de sparar ingenting och allting hålls åtskilt från liksom alla andra kunder, om man säger. Så att så är det. Det ligger ju också i den plattformen såklart att tänka på det. Om vi tittar noggrannare på AI-funktioner så ser ni också nu till bilden till vänster att man kan skymta ett företagskort där. Och till höger i sidopanelen så ser ni egentligen en AI-chatt och den har ju namnet också här, SuperOffice Copilot. Och där är ju tanken att man ska kunna få svar på både färdiga frågor eller prompter som det kallas i den här AI-världen. Men du kan också prata och ställa vilka frågor som helst, precis som en sån här chatt-AI-tjänst som vi har lärt känna nu sen ChatGPT kom egentligen. Så det är rena AI-chatten och du kan också få hjälp med att skapa texter. Jag menar, ni vet själva när man sitter, man ska skriva ett e-postmeddelande eller man ska skriva ett Word-dokument och så behöver man hjälp att komma igång. Och det här är något vi har sett att generativ AI är väldigt, väldigt duktig på att göra. Så det är också någonting som man får hjälp med. Och skapa sammanfattning. Det blir sammanfattning på företagskort, på personer. Om jag går in på dig, Jimmy, i mitt system och klickar på en knapp så ser jag vad som har hänt det senaste med dig. Vi har ett möte bokat eller vad det kan vara för någonting. Sen har vi sammanfattning av ärenden för de som jobbar med service i SuperOffice. Och det kommer vi också titta på då. Så nu får vi ett kvitto på om vi har varit duktiga på att arbeta i CRM-systemet genom åren. Det är kanske nu vi verkligen får betalning för all information vi har registrerat. Det är ju så att det hänger ihop på det här liksom gamla slitna uttrycket datakvalitet som vi har pratat om länge. Och ja, men nu blir det ju kvitto. Använder man verkligen systemet? Lägger man in bra svar? Lägger man in rätt kontaktpersoner och så vidare? Absolut. Och du får faktiskt hjälp med det på den sista punkten här. Förslag på att lägga till data. Och det är kopplat till våra plugins i Outlook. SuperOffice för Outlook. Vi kommer att ha en bild på det. Men då får du också hjälp av AI att se att men den här personen kanske har bytt e-postadress nu. Eller den här personen har en ny titel. Så att du då kan uppdatera med hjälp av AI. Jag Så tycker att det är det. väldigt spännande. Jag måste bara säga, jag berättade det här för en kollega hos ett systerföretag här vid kaffemaskinen i morse och så förklarade jag hur vi kan få fram den här typen av sammanfattningar ur tidigare data och då sa han något så spännande. Ja, men det innebär ju att jag faktiskt också kan få hjälp av gamla eller tidigare kollegor. Jag har inte tänkt på den vinklingen tidigare, men det är ett fantastiskt sätt att ta tillvara på all den erfarenhet eller den historiken som även de som har slutat hos oss tidigare kanske har registrerat en gång i tiden. Ja, men så är det. Så, nu är det dags att titta på hur det kan se ut lite in action. Och det första var ju det här jag pratade om, att få en djupare insikt och kunna konsumera information snabbt på ett företagskort eller en kontakt. Så nu kommer vi hoppa in i SuperOffice. Vi kommer stå på ett företagskort och se vad SuperOffice Copilot här kan hjälpa till med. Så nu står jag på företaget Ericsson här. Jag klickar på företagsinformation. Den gör en sökning ut och med hjälp av AI-teknologi så får jag en snabb sammanfattning. Sen vill jag gå vidare. Då hade vi en knapp för konkurrenter där, alltså vi visar mig liknande företag. Då får jag en lista på det som språkmodellen och en sökning på internet helt enkelt känner till. Och sen så, som ni ser här, berätta mer om Nokia i det här fallet, så kan jag också skriva vidare och liksom prata och resonera med SuperOffice Copilot längst ner där det står type a message där, så kan jag ju chatta om precis vad som helst. Men vi tänker ju att vi är ju ändå i ett CRM-kontext här, så att det är ju om företag och kontakter och försäljningar och ärenden. Det är där vi kommer ha de här knapparna och det är också de vi nu vill liksom testa ut och se, naturligtvis att de funkar, men också om det finns klokare förslag från våra kunder då. Så det var första.
Väldigt spännande Filip och kul att se att ni har lyckats kombinera med att sammanställa både interna data från systemet men också omvärldsdata som i det här fallet Nokia som konkurrent Ericsson och så vidare. Jag tror det kan vara den kombinationen som är verkligt värdeskapande. Absolut. Sen har vi, jag pratade lite här med att generera text, så jag har döpt det här till skapa en pitch. Alltså man ska ta kontakt med någon, man ska skriva ett meddelande på LinkedIn eller bara skapa ett mejl. Och så sliter man med ja, hur ska jag formulera det här och hur ska jag få det så att det känns lite bra. Jag vill inte bara ta liksom copy-paste för allting. Och här ser vi också att generativ AI kan hjälpa oss. Så att, vi går vidare med Ericsson här och en kontaktperson som de har. Ja, men det är ju deras VD där. Och då ser ni att nu kommer vi på kontaktdelen av programmet och nu klickar jag på kontaktinformation. Och då får jag också data från omvärlden och med länkar där jag kan klicka mig vidare. Jag kan se liksom LinkedIn-profil direkt. Och nu klickar jag på skriv en pitch och då får jag ett anpassat svar just till den här personen. Just på grund av att det ligger i den prompten, den frågan, den kontexten. Att vi nu vet att det är Börje Ekholm här på Ericsson och all annan sån information då som AI-tjänsten vill. Och det jag gjorde sista där, det var att jag kopierade den texten och kan jobba vidare med den innan jag skickar den i Outlook eller LinkedIn eller vad det kan vara för någonting. Så det var ett exempel på att skapa text. Vi går vidare till skapa en offert. Ja, men precis. Nu har vi tittat på företag, vi har tittat på kontaktpersoner. Sen jobbar man ju också med affärer, SuperOffice eller en försäljning. Och nu kommer jag stå och jobba med en affär som handlar om olika klockor. Och nu är det ju dags att skriva någon text kring det här, kring den här offerten. Att inkludera i mitt erbjudande. Så att ser vi hur det kan se ut. Jag har kvar vissa funktioner som jag tittat på tidigare. Men nu så klickar jag på förslag. Och nu ställer ju den här frågan, ge mig text som handlar om den information som finns på vänster sida. Det blev ju lite mycket här, som ni ser. Och då klickar jag på minustecknet istället. Får en lite mer komprimerad text som jag kan använda. Och sen så bara för att visa att det som generativ AI är också väldigt bra på, det är att översätta, det är att skriva text. Så här fick jag också den på engelska, att jag bad att amen, den lilla offerttexten som jag vill ha här skulle ju vara på engelska. Så att, då får jag hjälp med det. Så en liten recap på det, Filip här. Så vi registrerar en affär som vanligt i SuperOffice eller en affärsmöjlighet. Vi har knutit artiklar till den affären och baserat på informationen systemet har kring vilka artiklar vi har lagt så föreslår den en text som den också kan transferera till vilket språk vi än önskar. Precis, det ligger liksom med i den frågan eller den prompten som vi kallar där vi skickar med att ge oss en säljande text som handlar om den här affären som heter Häftiga klockor här med precis de artiklarna som finns. Precis så är tanken och det är så det funkar. Så att de blir unika för varje affär. Sen kommer vi vidare till det jag pratade om. Sammanfattning och hjälp med svar. Och nu kommer vi hamna över i vår servicemodul. Och nu får vi också se ett exempel på där vi kan helt enkelt sammanfatta massa text. Och ni vet i service, man har ett ärende och sen så kan man ha en lång, lång tråd. Och som du sa Jimmy, man kan ha en tråd med sina gamla kollegor eller sina kollegor som har skrivit en massa text. Och så får man scrolla igenom de här meddelandena för att försöka få kontroll på vad som har hänt i ärendet om man har blivit tilldelad det. Så nu ska vi se hur det kan hjälpa till. Så här ser vi alla. Förlåt Filip, men bara en liten ett tillfälle i akt här att nämna kring SuperOffice Service. Jag vet att många av våra kunder fortfarande inte använder den här delen av SuperOffice och jag tror man kanske också ibland känner att
Ja, men vi har inte den typen av komplex support eller kundservice, men jag skulle vilja ta tillfället i akt att det här är ju ett sätt att säkra att saker blir gjorda. Så om jag tar oss själva som exempel så hanterar vi alla våra inkommande leads från alla kanaler i den här kön. Vi hanterar alla fakturafrågor, alla justeringar av licenser, all intern IT och så vidare. Så att här är det en ypperlig möjlighet att också kunna applicera AI-tjänsterna på de bitarna. Tänk er att kombinera en effektiv leadshantering med AI-tjänsterna. Så att ha det i ett öppet sinne när vi tittar på det här exemplet. Ja, men precis. Jag spelar tillbaka här. Ja, men det är helt rätt, Jimmy. Det här kan man använda för all sån kommunikation som blir lite så fram och tillbaka. Man behöver ta med lite mer information, så behöver det absolut inte handla om support utan det är service i en bredare bemärkelse. Då kör vi. Här ser du de olika meddelanden i ett ärende. Och då skulle jag kunna välja att läsa igenom alla dem då. Men då tar jag fram SuperOffice Copilot i min sidopanel och så får jag en sammanfattning av vad det här handlar om. Och då ser vi att ja, men det verkar vara något felmeddelande här. Men så behöver jag ju hjälp med att skriva ett svar till kunden här. Och då får jag också förslag på text som den vet generellt ifrån AI-tjänsten. Och i det här fallet så var det liksom sån webbläsarinformation och hur man jobbar med cache och sånt. Så det finns färdigt såklart. Det är ju massvis som har skrivit det här tidigare. Så den typen av information får du in direkt. Du får ett bra svar. Du justerar det sista till Adam i det här fallet innan du klickar skicka. Så att summera och få hjälp med svar är också någonting som vi har i ärendet där. Och när du säger summera, Filip, det vi pratar om är egentligen att jag kan sammanfatta en lång tråd i en översiktlig text. Även om vi gillar mycket information så känner jag själv det att ibland när man får ett ärende eller tar över någon sak så kan det kräva ganska mycket tid att läsa på kring alla dialoger som har varit. Det kan ju vara en tråd som har pågått i en veckas tid med olika personer. Att få den sammanställningen översiktligt, det är ju otroligt tidsbesparande. Precis, och ett exempel när jag pratade om den här plattformen tidigare, och där är ju något som vi också går igenom de här ärendena, och till sammanfattningen så plockar vi ju bort alla sådana här hej och hej, vad trevligt för ditt ärende och signaturen och så desto vidare. Det hjälper ju vi Copiloten och AI-tjänsten. Vi hjälper den så att säga på traven och serverar den med den korrekta rådatan för att få en riktigt bra sammanfattning då. Så mindre trevligt och mer konkret. Exakt så. Men jag pratade också om det här med gränssnitt tidigare, och vi har ju flera ställen där man jobbar med text. Och här ser ni vår aktivitetsdialog som alla kommer få. Om ni inte har fått den än så kommer alla få den väldigt, väldigt snart. Och här ser ni att det finns några stjärnor där nere, liksom tre stycken stjärnor, och sen har vi några ikoner här, plus och minus. Så här är också sådana funktioner där vi får hjälp med mer text, mindre text, rätta texten, skriva om texten, skriv den på ett formellt sätt eller trevligt sätt. Så att här är ju ett ställe i SuperOffice där man producerar text, och då tänker vi att ja, men då vill man ha den här hjälpen AI-baserat precis här. Så det är aktivitetsdialogen. I ärendedialogen har vi samma sak. Ni ser de här tre stjärnorna där nere. Klickar jag på dem så får jag möjligheten. Ni ser det, jag kanske har skrivit något fel här i texten. Klickar jag på den korrekt så kommer AI-tjänsten att rätta denna text också, så att det blir rättstavat. Eller jag vill skriva om på ett visst sätt, eller jag behöver hjälp med formuleringen. Så vi tänker också, här genererar vi text,
Här vill vi ha hjälp med det AI-baserat. Intelligent stavkontroll kan man säga. Ja, precis. Så är det. Men du får så mycket mer här, och här har du också att du kan översätta, du kan i förlängningen så kommer du kunna markera ett stycke och be att få just det omskrivet om du känner att det här blev inte riktigt bra. Så har du hjälp av det precis där du jobbar. Sen har vi ju en marknadsdel också, och i vår utskicksmodul. Där har vi också AI-tjänster. Alltså när man skriver ett nyhetsbrev eller man ska formulera en inbjudan, så kan du också få hjälp med det vi har pratat om tidigare. Rätta stavning, grammatik, skriva på ett annat sätt. I det här fallet göra det lite mer vänligare. Öka antalet ord om man känner att det blir för kort eller jag behöver mer text just i det här stället. Så här är på samma sätt AI-baserad hjälp där du behöver den, där du skapar texten helt enkelt. Det här är ju superspännande. Jag läste en artikel nu på morgonen idag att Klarna sparar 100 miljoner om året på att börja använda AI-tjänster i sin marknadsföring. Kanske ett offensivt mål, men definitivt effektivitetsförbättringar att göra på det här området. Ja, och det är faktiskt, det var ju just den artikeln handlade också om bilder och sånt, och det är sånt som finns här också, att AI generera upp bilder på ett nytt sätt, att formulera i text vad du vill ha och så får du en bild som du kan klistra in istället för att köpa in den helt enkelt. Och vi pratade om det här med att uppdatera data, hålla det korrekt, och här ser ni på höger sida SuperOffice för Outlook, och så ser ni de här tre knapparna, eller förlåt, de här tre stjärnorna där som blir större och större, och det är ju en sån där generell AI-symbol att här får jag hjälp av den typen av tjänster. Och det vi gör här är att vi skickar in mejlet här och sen så låter vi AI-tjänsten plocka ut de här olika fälten. Så i det här fallet så har den plockat ut Kian här som förnamn och efternamn och titel och e-post och allting. Så att jag inte behöver att klippa och klistra eller lista ut någonting. Så att jag får hjälp med att uppdatera och lägga till min data också med hjälp av AI här. Så, lite mer hur vi tittar på framtiden och vart vi är på väg och hur långt vi har kommit. Vi har ett 70-tal kunder som provar det här vi har sett nu. Det är steg ett här, den som handlar om ChatGPT Sidebar. Det är ju den som vi har tittat på, där du får sammanfattning, där man kan chatta. Lyft in det som gränssnitt. Sen har vi det här steg nummer två, som vi kallar för liksom direkt CRM-data. Typiskt exemplet som vi har så här långt, det är ju summera ett ärende som vi såg på. Att vi har färdiga knappar där vi skickar in data som vi har masserat och anpassat för att få ett riktigt bra svar på det. Och sen har vi då område 3 och 4 här som vi håller på att utvärdera, jobbar med, utforskar. Och egentligen den tredje delen här, det så kallas för vektorisering, och det står olika teknologier där som RAG och sånt. Ja, men det handlar ju egentligen om att göra SuperOffice Copa lite mycket, mycket smartare. Att kunna svara på mer komplexa frågor, kunna ge ett svar utifrån all data som finns i just ert system. Så det är någonting som vi också nu liksom försöker utvärdera eller jobbar med för att se att det verkligen fungerar. Hur mycket data krävs till exempel i form av antal ärenden för att vi ska kunna få riktigt bra svar som handlar om just er text som ni har då. Så som användare i SuperOffice Copilot kan vi förvänta oss en stadig fortsatt teknologiutveckling och ny funktionalitet som kommer att appliceras allt eftersom? Jajamän, jajamän. Det kan
Det kan du skriva upp, tänkte säga. Nej, men det här är ju verkligen så som också alla våra utvecklare verkligen vill jobba med. Det här är spännande. Det här är liksom den senaste teknologin just nu då, som finns. Så det är verkligen så eftertraktat. Och när vi pratar nyheter också så har vi steg 4 här. Och då står det Copilot för Microsoft 365. Och det är kanske några som har börjat utforska och testar och så vidare. Och då är det så att tidigare så har det bara funnits plugin eller alltså instegsprogram mot Microsofts egna Dynamics och Salesforce. Men nu här i juni så är det så att det finns öppna API:er så att vi kan också komma åt SuperOffice-data. Så att när jag jobbar i Microsoft 365 eller den Copilot och jag tycker att ja, men det funkar väldigt, väldigt bra. Och sen så vill jag få data från SuperOffice eller be dig Jimmy till exempel titta på ett företagskort i SuperOffice så kommer jag att få upp den datan i Microsoft Copilot. Så att det ser vi också väldigt många liksom spännande användningsområden att haka i det. Så det är det andra stora området som vi också tittar på som det kommer komma någonting snart. Verkligen spännande med det som sker hos Microsoft nu och mötesanteckningar med automatik i Teams, att kunna få in dem i CRM-datat och sådana här saker. Det tror jag kan boosta CRM-användandet på en helt ny nivå. Ja, precis. Ja, jag tänkte passa på att inför vår avrundning här, tiden går fort, men jag tror någonstans att jag med flera känner att det finns en tydlig förväntan i de flesta företag nu att faktiskt säkra att man blir med på tåget som handlar om AI. Man förväntas bygga strategier nu. Styrelser, ledningsgrupper är väldigt intresserade av att höra mer om vilka initiativ man tar. Jag skulle vilja säga att det här är ju ett väldigt enkelt sätt att ta för att göra betydligt mer än vad många andra företag gör idag, eller komma längre än vad många andra har kommit att kunna säga att i vår säljorganisation så har vi tagit initiativ som innehåller de här stegen och som gör att vi faktiskt på allvar kan säga att vi jobbar AI-drivet nu. Så den är ju superspännande att ta med sig och koppla det här till era strategier i höst. Och vi fick en fråga i chatten här, hur kommer man igång? Och det var precis den frågan jag önskade. Man kan börja med att säga att visst kräver det Filip att man är då på SuperOffice Online-plattformen. Jajamän, så är Det är det. det första. Och det andra är att man anmäler intresse till oss och så kan man delta och bli en av de här företagen som går in i ett pilotprogram nu. Det är kostnadsfritt tills vidare. Vi vet inte hur länge saker ändras snabbt i vår värld, men nu om någon gång ska man ju ta den här chansen att kliva in i det här pilotprogrammet bland de andra 70 kunderna och få vara en del av det som driver den utvecklingen vi gör nu. Sen skulle jag vilja slå ett slag också för utifrån Amestos sida. Vi är ju väldigt angelägna nu om att hjälpa våra kunder till framgång. Så att vi erbjuder en kostnadsfri hälsokontroll. Och den tycker jag, vi kommer lägga ut en länk i chatten. Den tycker jag ni ska boka upp och ta ett initiativ tillsammans med oss i hösten där ni får stöttning från oss och våra rådgivare i hur kan AI hjälpa just er verksamhet att skapa effekter. Så ta tillfället i akt och boka den. Vi kommer att ha den kostnadsfria ett tag nu tills vi har för många. Då kommer vi stänga den dörren. Så att anmäl er så fort som möjligt och så bokar vi upp någonting och bygger en bra strategi för er att testa det här under hösten. Har jag missat något, Filip? Är det någonting som du tycker är viktigt att nämna? Vad ser du kring det här? Nej, men jag tror att det här är ju en vanlig sak att börja använda den här typen av tjänster och funktioner. Så att man kan tycka att jag kan skriva själv eller jag googlar som jag alltid har gjort tidigare när jag ska ta reda på information om ett prospekt eller så. Men det går så mycket fortare att använda de här funktionerna som finns redan idag. Att få insikt, att skapa text, att få översättningar.
direkt in i SuperOffice. Så att, det är en vanesak för mig. Så att nu skulle jag få, det är så när man använt ett tag så känner man att man skulle få så problem om man inte får ha kvar det. Så att, testa och se om ni tycker samma sak helt enkelt. Tack så mycket Filip, och jag skulle vilja avrunda det här webbinariet med ett av mina favoritcitat från en av våra AI-experter som alltid får frågan vid ett eller annat tillfälle, kommer AI ta våra jobb? Nej, men AI kommer att ta jobben från de som väljer att inte använda sig av AI. De som gör det kommer att ta jobben från de som inte använder det, och det är en tes som jag tror väldigt mycket på. Jag tror att säkra att vi förblir relevanta genom att nyttja de produktivitetsökande verktyg som finns, det säkrar vår plats på framtidens arbetsmarknad. Väljer man att stå utanför den strategin så tror jag att det finns en risk att man hamnar lite efter helt enkelt. Men då säger jag stort tack till dig Filip för att du kom och gästade oss i det här webbinariet. Vi hoppas att ni alla har fått ut massor av bra information, och vi har som sagt spelat in det här webbinariet så det kommer skickas ut en länk efter som ni kan sprida vidare, och vi är ju såklart jättetacksamma för om ni berättar om det här till alla ni känner, alla kollegor och till och med på LinkedIn om ni vågar drista er till det, men vi är ju intresserade av att det här budskapet når ut till så många som möjligt. Så stort tack till er alla för att ni kom och lyssnade på oss idag. Tack ska ni ha. Hej då! Hej!